Ja, me la vaan keräämään jo avoimia. Three, two, one, go! Fan, vilka till det samma pyramid. Ja, det är bara en grej alltså. Jag behöver alla dem som låter ut på. Jag söker hylan. Kolla läget liksom, få gratis på mot 1 och 3 mot 1 och de får passa. Fan, vad smäll dit på. Lugna ner. Jävla. Nej, vi skiter i det. Scroll of the Cyclops. Nej. Hittar han att? Fan, låt se. Det är spånet den här jävla boken. Jag fick Scroll of Frenzy, fick jag. Thank you.
Jag spånar där nere. Fy fan med mig. Man tjottar av något jävla kabel.